Välkomna tillbaka efter lunchen. Fick ni er något? Ja, jag vet att maten tog slut, men det kom ju ny i alla fall. Så att, vi behöver ju energi. Det är därför vi är här från Energimyndigheten. Jag tyckte att vi hade en fantastisk förmiddag. Alla talarna utom Johan, nämnde ordet innovation. Och det gjorde mig lite lycklig, för jag jobbar med innovation varje dag. Och innovation och banbrytande teknik, det är ju där vi har ämnet idag egentligen då. Mitt namn är Andreas Dubelius och jag jobbar som portföljutvecklare för en portfölj med företag som Energimyndigheten har. Jag kommer att beskriva lite kort om vad Energimyndigheten gör. Men sen så kommer ni framförallt få lyssna på 6 jäkligt spännande företag som kommer berätta lite grann om deras resa och deras teknik och vad de tror att de ska kunna åstadkomma framöver. Nu ska vi se. Klickgrejen. Där är den. Se om den funkar. Okej, vi skippar klickgrejen. Kör vi sådär. Om Energimyndigheten lite kort då. Jag vet att det här är en förbannat råddig bild och det är meningen att den ska vara det också. För att det ska visualisera lite komplexiteten i Energimyndighetens verksamhet. Vi jobbar med jättemånga olika saker, så det är väldigt svårt att liksom ha en sån här one-liner. Vad är det Energimyndigheten gör? Det man kan säga är att vi jobbar för att skapa ett långsiktigt hållbart energisystem. Men det innebär att vi jobbar med energieffektivisering, vi jobbar med testning av värmepumpar, vi håller i ett system för elcertifikat och så vidare och så vidare. Men tittar man på var vi allokerar mest pengar varje år, så är det forskning, utveckling och innovation. Där snurrar ungefär 1,4 miljarder genom oss varje år. Så att vi har ju en ganska signifikant påverkan på vad som kan bli banbrytande teknik. Lite om vårt team då. Vi är 13 stycken som jobbar med affärsutveckling och kommersialisering. SOD-finansiering kan man beskriva det som i tidiga skeden. Vi jobbar med lån och bidrag. Det vill säga vi jobbar inte med equity. Men vi är riggade ungefär som ett traditionellt riskkapitalteam. Det innebär att vi har advokater, jurister, vi har duktiga ekonomer. Vi har jäkligt duktiga tekniker som kan göra en teknisk DD på de tekniker som vi väljer att finansiera. Och det viktiga i det hela är att vi hela tiden har perspektivet att hur kan vi hjälpa till att bygga de här bolagen så att de är attraktiva för antingen en större investerare eller en större industriell partner att ta vid och driva vidare. Vi började 2006-2007. Vi har idag finansierat över 67 bolag. Vi har en ganska bra track record skulle jag vilja säga. 7 utav 67 projekt har gått åt skogen. Försöker man vara väldigt ödmjuk skulle man kunna säga att över hälften borde ha konkat inom en väldigt kort framtid. Och där har vi en liten utmaning. Och Erik var inne på det i morse. Ska man jobba med ny banbrytande teknik så måste vi som Energimyndighet våga. Vi måste våga satsa på projekt som kan gå fel. Det är en nyckel. En annan nyckel är att vi måste vara ödmjuka inför vad som händer där ute. Och det fick vi en väldigt bra beskrivning av Google idag, att Vi kan inte tro att vi vet vad som kommer hända. Så att vi måste liksom ha ett väldigt öppet perspektiv. Sen måste vi också ha en ödmjukhet och en respekt inför att det tar tid att bygga bolag. Ska man bygga teknikbolag, svårt att göra det under 10 år. Men har man en IT-lösning kan man skynda på det lite mer då. Ja, vi har medfinansierat med en mängd olika aktörer genom åren. Men framförallt så handlar det väldigt mycket om privatpersoner och affärsänglar som vi medfinansierar med. Så att, det kan vara spännande att veta. Där var min snabba dragning över. Och nu ska vi in på det roliga. Lyssna på bolagen. Så att, första bolaget som jag tänkte skulle få komma upp och prata om vad ni gör har en produktionsanläggning mitt i centrala Stockholm vid KTH. För 2 månader sedan hade vi med dem och träffade Google, Nest och Tesla och det uppstod ett väldigt stort intresse. Jag tänkte välkomna fram Gregorius från Exeger. Välkommen. Där är den. Tack så mycket. Jag tänkte börja med en fråga. Hur många här inne har någon form av läsplatta, iPad, e-reader eller liknande? Nästan alla. Förmodligen allihopa. Precis som jag.
Och jag antar att ni, precis som jag, alltid letar och försöker ladda er device. Ständigt titta på er device flera gånger om dagen. Hur mycket batteri har jag kvar? Kommer jag klara mig hela dagen? Det gäller läsplatta, mobiltelefon, dator. Alla våra elprylar idag behöver elektricitet. Och vi hörde Erik Brandsma tidigare idag prata om banbrytande applikation. Eller killer application som vi väljer att prata om. Visst vore det en killer application att ha en självladdande läsplatta? Ja. Tack. Det är vad vi i Exeger har utvecklat. Så vi har utvecklat världens bästa inomhussolcell. Vi kan printa vår solcell på plast, metallfilm, glas. Och det här är en så kallad e-reader från ett bolag i USA. Den är helt självförsörjande i vanlig kontorsbelysning. Så man kan bara lägga den på ett bord så här efter man har läst och så sköter den sig själv. Så vad vi har utvecklat är en helt ny typ av solcell. De flesta solceller ser ut så här idag. Man har silverlinjer för att ta ut elektriciteten. Vår solcell är den enda solcellen i världen utan strömavtagare. Vi kan printa vår solcell i olika färger. Vi kan printa olika mönster. Vi har även bäst effekt inomhus i världen, så vi har världens bästa inomhussolcell. Vår solcell är även inte känslig för ljusets infallsvinkel, så vi kan ta upp alla former av ljus. Utomhusljus, inomhusljus, diffust ljus, ljus från LED-lampor, glödlampor, alla former av ljus. Och vi har världens största produktionsanläggning för den här nya typen av solceller, mitt i centrala Stockholm. Så vad är hemligheten då? Jo, vi har utvecklat ett helt nytt material. Det är ett nanomaterial. Så den här sliden kommer från en presentation vi hade för några veckor sedan när vi blev valda till årets svenska nanoföretag. Så vi utvecklar alla komponenter i den här solcellen själva. Vi har byggt våra egna maskiner i Stockholm. Och vad inriktar vi oss på då? Jo, konsumentelektronik, det är det vi fokuserar på. Inte bara läsplattor utan även wearable electronics, så här små grejer som mäter ens puls och hur långt man går och tablets, internet of things hörde vi om tidigare idag också. Där har vi massa små devices, vi har brandvarnare, vi har kylskåp, vi har fragrance dispensers. Allting behöver elektricitet. Och vår solcell fungerar inomhus och kan då tillhandahålla elektricitet till alla de här olika produkterna. Förutom konsumentelektronik så jobbar vi även med militära applikationer. Vi jobbar med fordonsindustrin och med fastighetsindustrin. Så det finns en rad olika produkter, men vi väljer att fokusera på konsumentelektronik av några olika anledningar. Och det är att främst att vi där har vi störst marginal. Fordonsindustrin, det är små marginaler, långa ledtider. Samma i BIPV och BAPV, alltså fastighetsindustrin. Det är väldigt långa utvecklingstider och är små marginaler. Så frågan som vi ställer de bolagen och bolagen som vi jobbar med och de som vi ligger i förhandlingar med just nu då, runt om i världen. Det är hur mycket mer en kund vill du betala för att slippa ladda sin device? Här ser vi en bild från fabriken i Stockholm som kungen inbyggde. Det var allt jag hade att säga. Tack så mycket. Tack. Du får gärna stanna kvar lite. Okay. Tänkte ställa några frågor till dig. Varsågod. När får vi se ett positivt rörelseresultat? Förhoppningsvis redan nästa år. Oj. Snabbt. Men senast 2017. Okej. Okay. Vilken är den största utmaningen ni har kvar då? Nu har vi en fungerande fabrik. Så just nu håller vi på och skalar upp produktionskapaciteten. Idag har vi en kapacitet på ungefär 1 miljon sådana här devices. I slutet på året kommer vi nå en kapacitet på ungefär 6 miljoner. Så den största utmaningen är ju nu då att få en order från en kund. Ja.
När vi är ute så här så brukar vi brukar säga att om de pitchar inför investerare så brukar vi vilja söka kompetenta investerare. Då brukar jag säga, är det någon som känner att man inte är kompetent så kan man ju gå nu. Men här finns det en väldigt kompetent publik idag. Om du skulle få göra ett medskick till dem, vad skulle det vara? Om du får önska en sak från den här publiken. Ja, vi såg ju väldigt många stora svenska traditionella bolag här tidigare idag. Skulle vilja säga till dem att tåget går nu. Det är bara hoppa på. Okej, så du letar inte en lokförare utan ni är lokföraren och precis. ABB kan få hoppa på. Ja, men det låter spännande. Tack! Tack så mycket. Jättebra. Nästa bolag upp då hade jag med mig förra veckan till Italien för ett antal, eller antal, vi hade väl 400 investerare som de träffade. De gör en intelligent likriktare. Och jag har nog lagt rätt många timmar på att förklara för våra ekonomer vad en intelligent likriktare är för någonting. Och när jag beskrev det för vd:n på det här bolaget Björn så sa han själv, ja, det är så att vi själva ibland måste förklara för oss själva vad det är vi gör. Och ja, det är väl lite spännande. Men Björn, välkommen upp. Jag klickar in. Tack så mycket. Hej, Björn Järnström heter jag, grundare och vd för Ferroamp. Vi har utvecklat en helt unik lösning för solceller och energilagring. Det här är något som vi kallar för en energihubb. Det här är världens första helt modulära system som gör att du kan kombinera solceller och energilager, elnät och elbilsladdning. Och sen så styr vi energiflödet så att vi maximerar nyttan. Vi bygger det här systemet med fyra helt unika teknologier. För det första, topologin. Vi har baserat systemet på ett högspänt likströms DC-nät. Det här gör att vi kan flytta energi med väldigt hög verkningsgrad mellan de här olika enheterna i nätet. För det andra, modularitet. Vi kan enkelt bygga ut systemet med mer solceller eller energilager vart efter behoven förändras. Och det kommer de att göra. Därför att investeringar i förnybar energi görs idag med kanske 20-30 års tidshorisont. Och under den tiden så kommer saker att förändras. Och då vill man ha ett system som kan anpassas därefter. Till exempel att Tesla släpper ett nytt batteri. För det tredje, nytta. Traditionella solcellsinstallationer gör bara nytta på dagen när solen skiner. Vi har funktioner som gör att vi får en nytta på natten och även under vinterhalvåret. Och det här ökar värdet av en investering i solenergi. För det fjärde, skalbarhet. Tack vare det här modulära systemet så kan vi med exakt samma moduler bygga en solcellsinstallation på ett litet radhus och en på en industrifastighet. Det här med energilager då, vad ska man ha det till? Jo, den enskilt största ekonomiska nyttan med energilager i Sverige idag, det är för att minska effekttariffer, minska effekttoppar i elnätet. Här har vi räknat på ett speciellt segment med fastigheter i Sverige där man kan nå en återbetalningstid på bara 4 år tack vare minskade elnätavgifter. Det funkar så att vi laddar batteriet med billig el på natten och sen när effekttopparna kommer på morgonen, ja, då hjälper batteriet till. Och det här är ett exempel på hur vi får dubbla nyttor av en installation. På sommaren, visst, vi producerar solenergi, men under vinterhalvåret då trycker vi ner effekttopparna i elnätet när det behövs som bäst. Sen kan vi också använda den här energihubben på andra sätt, för energieffektivisering. Och här är vi stolta att presentera Örebrobostäder, som är den första fastighetsägaren i Sverige att använda den här tekniken. De använder det här utan solceller, utan energilager, men får tillgång till de här verktygen för energieffektivisering genom högupplöst mätteknik, automatiska analysverktyg och möjligheten till sänkt nätavgift. Om man sedan väljer att komplettera det här med solceller, hur ser det ut då? Jo, här har vi räknat på 2 villainstallationer. Till vänster har vi en traditionell villainstallation. Då får man en återbetalningstid på ungefär 17 år utan bidrag. Gör vi istället samma installation med våran teknik så får vi tack vare en sänkt nätavgift en minskad återbetalningstid till 14 år. Det är en förbättring med 20% på kalkylen med solenergi. Och bara för att sätta det här i relation till någonting, 20% det är lika mycket som det statliga investeringsstödet för solceller. Våran teknik har alltså samma stimulanseffekt på miljövänliga solcellsinstallationer som investeringsstödet. Och samma teknik som vi använder för att minska elnätavgiften kan vi faktiskt också använda till annat, nämligen elbilsladdning. Elbilar är en utmaning för många fastigheter därför att det är ofta en stor last, ofta enfaslast, som ligger på under lång tid. Och här kan vi, genom att vi dynamiskt flyttar energi mellan fasledarna, så kan vi dels göra att vi kan ladda elbilen snabbare,
Vi kan också undvika överbelastning av huvudsäkringarna och om det finns utrymme sänka elnätavgiften. Om vi ska försöka sammanfatta allt det här nu så skulle jag vilja jämföra det här. Nyckeln till solenergi. Det är inte en telefon, men på samma sätt som en telefon idag inte bara används för att ringa med. En telefon används för att boka biobiljetter, betala räkningar och titta på film. På samma sätt ska en solcellsinstallation inte bara producera solenergi. Den ska användas för energieffektivisering och för att minska effekttoppar i elnätet, för att ladda elbilen snabbare. Och det är då, när vi kombinerar alla de här nyttorna i ett system, det är då som vi ökar intresset och viljan att investera i solenergi. Tack ska ni ha! Tack Björn! Tackar! Ja, Erik. Spännande att han har en teknik som gör att vi kan skrota solcellsstödet, va? För det var så du menade. Ja, vi kan vänta lite. Okej. Okay. Fick du några spännande leads från veckan i Italien? Absolut. Vi fick väldigt bra respons där. Så att jag tror jag har en lista med ungefär 20 stycken, varav hälften investerare, som jag ska följa upp nu. Ja, spännande. Så det är mycket intressant. Ja. När började ni tjäna pengar då? 2017, break-even. 2017. Spännande. Om du får göra samma medskick som Exeger här till den här publiken, är det en önskan? Vad skulle det vara? Ja, jag skulle nog önska att fler vågar satsa på de här nya teknikerna. Att börja testa energilager, för jag tror att någonstans måste man börja. Och jag tror att det är bra om vi får några som lite grann, som Örebrobostäder, kan gå i framkanten och testa de här nya sakerna och vara med. Så det skulle underlätta. Ja, men kanon. Tack så jättemycket Björn. Tackar. Och både Björn och Gregorius från Exeger kommer ju finnas här ute sen, så att i fikapausen får ni gärna komma dit och fråga dem massa mer frågor. Framförallt, hur köper jag kanske? Nästa företag som vi ska bjuda upp på scen, de vill bli en färgtillverkare. Lite udda kan jag tycka. Har man sett på Kalankas julafton så finns det en episod där i verkstaden där de målar schackbräden. Har ni sett den där färgen? Liksom? Den är ju rätt läcker. Det här företaget har en sån färg. Det blir inte rutigt, men när man målar på det på en solcell så ökar man effektiviteten signifikant, vilket är grymt läckert. Välkommen upp på scen, Erik Olsson från Solvoltaics. Tack så mycket. Just det. Erik Olsson, Solvoltaics heter jag. Vad vi håller på med är de här grejerna. Kan man... Ja, det vet jag inte. Ni ser de här små sakerna. Det är nanotrådar, det här. Varje sån här är ungefär 2 mikrometer långa, 200 nanometer breda. Och varje sån här liten tråd är en jätteeffektiv solcell. Genom att använda dem, så här ser solcellen ut idag. Och genom att använda våra nanotrådar på dagens kiselceller kan vi öka verkningsgraden väldigt drastiskt till en låg kostnad. Solcellsmarknaden, som ni har sett hela morgonen här, det har kommit upp på bilden här tidigare. Solcellsmarknaden växer så det knakar. Problemet är att solceller fortfarande är ganska dyra. Det sätt man kan göra för att minska kostnaden för solceller, det är att öka verkningsgraden på solcellerna. Och de sätt man kan göra det på idag, det är ju så att kisel har ju sina begränsningar i hur långt man kan gå. Men genom att använda nanoteknologi och avancerade och bättre material, men väldigt små mängder, så kan man öka verkningsgraden men fortfarande till en väldigt låg kostnad. Så det här är vår produkt. Det här är julafton, som Andreas vill uttrycka det. En solfilm med nanotrådar inbäddad i en film, som vi applicerar på dagens kiselmoduler, som är genomsnittlig effektivitet ligger på 16% idag, medianen. Och om man kombinerar de här två grejerna så kommer man upp i 27%, vilket är långt mycket bättre än vad någon modultillverkare kan producera sina paneler. Och genom att öka verkningsgraden så gör man energin billigare till användarna. Så att det faktiskt blir möjligt att konkurrera med andra med dagens fossila tillämpningar eller andra energislag.
Hur det kommer sig att vi är så billiga, det är för att vi kan producera de här materialen via en ny produktionsprocess som är utvecklad vid Lunds universitet. Så vi har byggt en demonstrationsanläggning här, delvis med stöd av Energimyndigheten. Som den är uppe och producerar nanotrådar just nu. Den är uppe och snurrar före jul. Och vi har även visat på att de här nanotrådarna, att man kan lägga dem i filmer. Och det är då vi kan få upp verkningsgraden från de här 16% till 27%. Respektive nanotråd här, vi visat att för ungefär en månad sedan så gick vi ut med pressmeddelande att vi har världsrekordet för just effektivitet på just nanotrådsceller. Vi kom upp 15,3% här som verifierat av Fraunhofer. Och då får man tänka sig att de här nanotrådarna täcker bara en väldigt liten del av ytan också. Så det är inte så att man, så det är där som är själva hemligheten. Som även Exager pratade lite om, att nanoteknologi, att använda små mängder av material, skapar väldigt mycket nya förutsättningar. Så, som jag nämnde, vi kommer från Lunds universitet. Hållit på sedan 2008 startar vi. Vi har fått stöd från Energimyndigheten och andra offentliga aktörer. Men den flesta mängden kapital kommer från privata investerare. Vi har byggt en stor patentportfölj kring kring teknologin. Och vi har 32 anställda från hela världen som faktiskt flyttar till Lund för att bygga det här bolaget. Vi är just nu i fasen när vi håller på att utveckla en produkt. Vi räknar med att ha produkten klar 2017. Kommer börja därefter sälja på marknaden 2018. Och kommer under 2023 omsätta $1 miljard i vår målsättning. Så vi håller på att bygga en stor, nästa Sveriges nästa stora industriella industri här. Och ja. Du var lite kort om Sovotag, så därför lämnar jag över den här sista minuten till om det är någon som har några frågor. För 4+1 som man skulle prata här. Ja, bra. Du lyckades hålla dig inom det. Ja, det. Du är bra på att prata annars. Okej, Erik. Hur mycket riskkapital är det ni har dragit in? Vi har tagit in 135 miljoner sedan vi startade 2007. Och hur mycket har ni sålt? Sålt ut av riskkapitalet. Nej, men vi har ju runt, hur många liter färg har ni sålt? Nej, men vi har ju runt, produkten är klar 2017 och 2018 som vi kommer att sälja vår första produkt. Så det är ju precis som vi pratade om, att det tar lång tid att utveckla ny teknologi. Det här är ingen app. Det är inget. Det är liksom nanotrådar är otroligt mycket forskning och otroligt mycket kunskap som går in i det här. Men å andra sidan, när man tittar på många av de här industriklinoderna som vi pratade på förmiddagen, som Ericsson och SCA och alla de här, men de har inte heller byggts över en natt. Jag menar, Ericsson har ju byggts över väldigt lång tid med aktivt innan de hade sin första produkt ute på marknaden också. Mm. Ja, men det är ändå grymt imponerande med 135 miljoner i så tidigt skede. Mm. Om du får göra ett medskick till det här kompetenta gänget, vad skulle det vara? Och säger ni inte samma som alla andra? Nej, nej, men det är faktiskt det. Jag tror den här, det är ju kunskapen om att bygga Sveriges nästa stora industriklinoder. Vi på främsta raden här kommer att vara framtidens Ericsson, framtidens SCA, framtidens Vattenfall eller framtidens materialföretag. Va? Men det tar tid att bygga den här typen av bolag. Det krävs en uthållighet, det krävs mycket kapital. Som nu, jag menar, att bygga kapitalintensiva företag krävs att det finns en riskvillighet. Va? Och det kanske inte är just de här stora företagen som kanske är de som är främsta liksom risktagarna här. Va? Men däremot så måste det finnas någon som vågar göra de här satsningarna som vi har. Nästa generations Ericsson, nästa generations Astra, nästa generations företag, Volvo och alla de här företagen som vi pratar om. Så det är viktigt att vi alla är med då för att se till att vi behåller den här industrin i Sverige? Absolut. Ja. Och skapa sysselsättningar. För det är innovation som vi vill skapa världen långsiktigt i Sverige. Bra. Kanon. Tack, Erik. Tack. Ja, då har vi hört tre bolag som finns med i Energimyndighetens portfölj. Nästa bolag som vi kommer höra ligger i en granskningsprocess. Så om de sköter sig och allting går bra så kanske de faktiskt kommer få vara med i portföljen. Jag träffade de här herrarna första gången för säkert 6 år sedan och tyckte att de hade en jäkla spännande teknik.
Och det har ju tagit egentligen fram till nu för dem att komma igång lite grann. TXG Technologies, välkomna upp. Tack så mycket. Tackar. Hörs det? Amen. Mitt namn är Klaus Knutsen. Jag är delägare och vd i TXG Technology. Det här är Stig Nordin, utvecklingschef på NEFS i Trollhättan. Vi håller på med ett projekt som vi kallar EcoBoggy. Jag ska se vilken knapp jag trycker på. Det var helt rätt. Ett tåg har tre stora problem. Det första är att den ska komma i tid. Men om vi bortser från det, så de andra två problemen är ett tåg som har accelererat upp och kommit upp i hastighet och bromsar in, slösar bort all energi. Det är ett stort hinder. Nästa problem är att tåget eller loket har problem att koppla på för många vagnar, för då börjar det slira. Det är bakgrunden. Vår lösning är att vi kopplar på vårt TXG Eco Boggy Kit på alla vagnarna. Det som händer då är att när tåget bromsar in, så tar vi den här bromsenergin och laddar upp i ett batterilager på varje vagn. Och när tåget ska accelerera igen, så använder vi den här energin och assisterar loket. Får en hel del intressanta följder. Bland annat, vi kan koppla på rätt många fler vagnar. Det vi gör i EcoBoggy-kittet är att vi på en befintlig boggy sätter dit motor, generator, ett batteripack och en styrutrustning. Det här är patenterat i Nordamerika och Europa. Patentet handlar om att vagnarna är solitära. De fattar sina egna beslut, men de lyder loket. Fördelarna är helt fantastiska för miljön. Vi får en kraftig CO2-reduktion i och med att det här systemet griper in när det är acceleration. Vi får energibesparingar. Vi reducerar bromsdamm. För infrastrukturägaren, Trafikverket i Sverige, så öppnar det upp spåren. Matarsystemet, de här ledningarna som sitter över järnvägen, kan mata flera tåg än nu då. Vi får en bullerreduktion. Vi får också en redundans, så ett strömlöst tåg som blir stående någonstans kan faktiskt rulla några kilometer till ett lämpligt ställe och släppa av passagerare eller vad man nu vill göra för någonting. För kunden, operatören, kommer spara energi, kommer höja sin lönsamhet. Behövs inget växlingslok. De här vagnarna kan växla själva. Man kan göra det med en smartphone eller man kan göra det med en dator. Underhållskostnaderna kommer ner. Vi hoppas på att få Trafikverket med oss på att ändra på tariffmodellen istället för vikt och spårlängd. Så går man precis som på vägen, så kör man på utsläpp istället. Och man kommer ha en höjd intäkt. Teknologin är befintlig. Vem kan göra det här bättre än fordonsindustrin? Och vem kan göra det bättre än NEFS? Affärsmodellen är att vi kommer att montera de här gratis. Således slipper kunden ta investeringar. Vi hyr ut de här. Kunden får en kostbesparing från dag ett. Var är vi nu någonstans? Vi vill ta fram en demonstrator som kommer att bestå av två stycken vagnar. Vi håller på att förhandla med industriellt samarbete med NEFS. Vi håller på att förhandla med en stor industriell tågtillverkare som vi inte kan avslöja namnet på, som ska stå för marknadsföring och försäljning. Vi samtalar med Andreas och hans kompisar på Energimyndigheten om finansiering. Vi försöker att prata med Trafikverket, men de har samma definition som fysiken har på ett svart hål. Ingenting kommer ut därifrån. Vi skulle vilja prata med Trafikverket om att ändra deras tariffsystem. Sammanfattningsvis, kostnaden för att transportera på järnväg kommer att minska. Vi kommer att öka kapaciteten gigantiskt på järnvägen. Konkurrenskraften från järnvägen mot gummihjulsbaserade transporter kommer också att öka. Ett par år där. Ja, tack. Claes, han kom till mig för ett och ett halvt år sedan. Ja. Och i en tid när vi då var på gång och utvecklade våra eldrivna bilar. Och då såg jag att vi kan ha ett gemensamt intresse här, och det passar rätt bra med när man räknade på det. Och så, det här kan vi göra tillsammans. Och för mig var det
en väldigt viktig del att man såg en infrastruktur som gick bortanför bilindustrin. För elbilar är inte bara, alltså friheten med en bil är stor, men problemet är att infrastrukturen stöttar inte det riktigt. Och för att få till den så behöver man ett bredare perspektiv, och det fick vi här. Och kommer man in på järnvägen, då kommer man in i staten, och då kommer man in till de stora frågorna, och det är dit vi behöver. Ni har pratat här idag om kommunikation, intelligenta nätverket. Ska du klara av en batteriutveckling, småskalighet, så måste du ha kommunikation, och det tror jag ni alla har insett här idag. Med detta så ser vi ett samarbete och vi ser nästa steg. Tänker alla dessa små batterisystem ute i varje hus, och så kommunicerar med varandra. Alla bilar som har batteri överallt, alla tåg som har batteri överallt. Och så kan vi då effektivt utnyttja vårat energisystem och energilagring. Det är min ambition, och därför tycker jag det här är kul. Tack. Kanon. Tack. Innan du säger någonting så kan man säga, vi pratar om banbrytande teknik. Det här är banbrytande. Göteborg, vad roligt. Ja. Och det ändrar spelplanen totalt. Jajamän. Mm. Ja, men det gillar vi. Och eftersom ni drog över tiden får ni bara en fråga. Ja. Vilket medskick skulle ni vilja ha med dem här på den här banan? Mm. Det sitter ju beslutsfattare här inne. Ja. Och vi behöver sprida det här, för det här kräver också hjälp uppifrån att ändra det här beteendet. Och sen letar vi naturligtvis efter något företag i Sverige, SCA till exempel, någon som har en stor transportkapacitet eller som har ett stort transportbehov, för här kan vi verkligen göra skillnad. Ja. Okej. Okay. Tack så jättemycket. Jag får bara säga en sak. Jag skulle säga öppna upp och samarbete. Ja. Det är vad vi behöver. Bra. Tack. Mm. Nästa bolag som ska komma upp då är egentligen inte ett bolag som Energimyndigheten har finansierat med någon form av lån eller någonting. Däremot har vi finansierat dem genom att vi är kund till deras teknik. E-Systems, välkommen. Tack. Om den här kan stå kvar. Bra. Så vi får upp någon bild också. Så. Nej, ingen hjälp kommer. Jag börjar prata så tjänar vi tid på detta. Niklas Andrin heter jag kommer från Easy System. År 2020 så kommer 50 miljarder saker vara uppkopplade på internet, om man ska tro bedömare och Ericsson och Intel och andra som pratar om den saken. Det intressanta med detta är att 85% av de här sakerna finns redan idag. Det är existerande saker. Det här handlar alltså inte bara om iPhones och wearables, utan det här handlar om pumpar och energimätare och fläktar och termistorer och vad det nu kan vara för någonting som finns där ute och som ska kopplas upp. Drivkraften bakom det här, det är förutom nya affärsmodeller som handlar om att vi går från produktförsäljning till tjänsteförsäljning, också möjligheten till ökad effektivitet. Där det uppkopplade, inte bara insamlad data och värden, utan det uppkopplade är en viktig del för effektivisering. Att vara sak och uppkopplad, det ställer dock vissa krav. Det räcker inte att vara en så kallad smart mätare som dygnsvis i efterhand levererar in timvärden över energin. Utan det handlar om att vara uppkopplad momentan, att kunna rapportera och meddela vad som händer just nu. Internet of Things, det är just det, att det är uppkopplat och tillgängligt. Inte timvärden som jag sa. Internet of Things, det är att kunna säga att en del som vi hos Energimyndigheten nu. Solproduktionen på taket är just nu, klockan 13.52, är 3,18 kilowatt. Det är Internet of Things. Internet of Things, det är också demand response. Och demand response handlar inte om historisk data, utan det handlar om att kunna interagera med någonting som händer just nu. Energipriset, lasten i nätet eller utrustningen mår eller vad den gör för någonting. Och det är det här som vi gör på IC System. Vi kopplar upp saker.
Vi kopplar upp vaccinkylar i Australien, vi kopplar upp hjärtstartare i Storbritannien, vi kopplar upp tvättstugor i Örebro eller biltvättar för den delen också. Och vi kopplar upp hos Energimyndigheten solpanelerna momentant, mäter fastighetselen ner på skrivarnivå och även datacentret, energiförbrukning och temperatur i samma system. Här på Elfack så lanserar vi en ny lösning från oss som handlar om mätning och automation på byggarbetsplatser. Att mäta och följa energianvändning på en byggarbetsplats har varit en viktig fråga länge och efterfrågats. Och det har funnits lösningar för att göra enskilda sådana mätningar eller funktioner. Men den integrerade lösningen som klarar av att göra allt som ett vanligt fastighetssystem gör, nämligen mäta de värden som man behöver ha momentant, det har inte funnits och det tar vi fram nu. Och varför? Ja, för att kunna... Nej, jag klarar mig utan bilder. För att kunna veta så måste vi både mäta men också ha tillgång till informationen. Jag hade förmånen att förra veckan lyssna till Windsurf som hade ett föredrag om Internet of Things i San Francisco. Och pratade just om Internet of Things. Och en sak som han sa då, eller som liknande som han drog, det var att om du träffar läkaren bara när du är sjuk så tror ju läkaren att du alltid är sjuk. Men om du sätter på dig sensorer som hela tiden monitorerar och mäter, ja, då kan du och din läkare ha information för att förebygga att du behöver bli sjuk. Och det här tror vi är en av de absolut viktigaste frågorna. Vi har hört mycket om uppkoppling och vikten av att koppla upp. Förra veckan, en ny spelare, Tesla, lanserade sina batterier. Ett företag som har en bil med hundratals sensorer som hela tiden monitoreras. Det här kommer förändras. Och att koppla upp och vara tillgängligt, ha tillgängligt momentant. Det gör vi och det tror vi är viktigt. Tack! Tack Niklas. Visst är det underbart när du ska prata banbrytande teknik och inte får tekniken att hålla? Ja, men jag behöver inte bilder. Men du löser det bra ändå. Ja, tack. Ja, hur är Energimyndigheten som kund då? Det är en myndighet. Men en myndighet som tror på innovation. Det har varit ett jättespännande projekt att... Det hela tror jag grundar sig i ju den teknik som man har testat med ett DC-datacenter. Det vill säga paneler som producerar likström och sen kör datacenter på likström. Och att när man började med det här för några år sedan hitta mätlösningar för detta, det fanns inte. Nej. Så det byggdes mycket och sen har vi fått förmånen att vara med och koppla upp allting också. Ja. Och vi betalar när ni fakturerar? Ja, faktiskt. Strålande. Mm. Om du får göra ett medskick till det här gänget, vad skulle du behöva hjälp med? En önskan? Ja, alltså det som jag har sagt flera gånger här och det som också många andra har sagt att ska vi komma vidare i det här så är det uppkopplade en viktig del. Och här tror jag att det finns, här har för våran del Energimyndigheten varit jätteviktig, någon som vågar och vill och tar och driver de här frågorna. Och det här tror jag är ett absolut viktigaste också. Att förstå att det här kommer att ske och därmed ta tag i det, för det kommer också driva den här utvecklingen. Ja. Tack Niklas. Tack så mycket. Ja, det sista bolaget som ska upp och beskriva vad de gör idag kom till mig för, vad är det, snart 7 år sedan tror jag. Och då hade de egentligen bara en skiss på ett papper. Det här är vad vi skulle vilja göra. Nu idag har de en produktionsanläggning i Indonesien. Det står ett litet fordon här utanför. De håller på att marknadsintroducera sin produkt i Indien. Det börjar se jäkligt spännande ut. Välkommen Göran från Cleanmotion. Se om du får tekniken att hålla. Ja, jag är inte mindre envis än att jag försöker med samma sak igen. Det är fruktdatorerna som ställer till det. Ja, det säger ju alla. Vi ska se. Nej. Jag ska faktiskt ge mig på och offra lite och kolla. Nej, det var inte svårt det här. lite märklig dock. Vi ska se om det går att jobba fram den. Ja, vi får jobba lite. Den är inte alls som jag ska. Så! Jag ska hålla mig kort. Jag ska prata om, vi har varit in lite på det. Jag tänkte
tänkte komma tillbaka lite grann till, vi pratar om uppkoppling, det kommer vara viktigt för att få det förnyelsebara att funka och så, men lite grann, och jag tror att det var ABB som nämnde det, så har vi glömt bort det där med koldioxidreduktion och hur ska det gå till? Och då är det ju faktiskt så enkelt att även om vi har mycket förnyelsebar energi på G, så är energi det som driver koldioxidutsläppen. Och energikonsumtionen måste vi faktiskt börja fundera på lite grann. Och då, om vi tittar på den klassiska bilindustrin, så har vi faktiskt ett 95-procentigt problem. Och det här är inte någon ny forskning, det är faktiskt forskning från 1600-talet. Han heter Isaac Newton. Alltså F är lika med M gånger A, och ju mer kraft det går åt, desto mer energi kommer vi förbruka på en sträcka. Och i dagsläget så ser det ju så här ut att vi sitter och åker ensamma i en bil, och bilen utgör 95% av totalvikten. Och eftersom vikten driver 75% av energikonsumtionen, så är det ju givetvis så att det finns ett naturligt sätt att minska energikonsumtionen, och det är att minska vikten. Och det är ju så, alla vet ju att vi blev 7 miljarder människor i 2011. Alla vet kanske inte att vi då också blev över 1 miljard bilar. Och de närmsta åren fram till 2050 så kommer befolkningen växa till 9,2, men vi kommer att vara minst 2,5 miljard bilar om man följer ekonomernas linjära modeller. De där 2,5 miljard bilarna, redan den här första miljarden har ju lite svårt att få plats på vägarna. Där är ju åtminstone brukandet av väg över 5%. Men det är ju ingen större nytta. Oftast är dock bilen inte på vägen, utan den är på parkeringsplatsen. Det är 96% problemet. Det är faktiskt så, det är inte bara amerikanska bilar som står parkerade 96% av bilen tiden, utan det är den totala bilflottan. För att jobba vidare så har vi faktiskt också ett 97-procentigt problem. Det är en uppdatering av 95% problemet. Därför att jag tror inte att framtidens lösning för våra energibekymmer ligger i att gå från 1500 kilos klumpar till 2,3 tons klumpar. Men det är faktiskt, det här är ju vad vi alla säger, att vi måste börja åka elbil. Det håller jag inte riktigt med om. Alltså det är bra i vissa länder där vi har en helt förnyelsebar elproduktion, typ Island och Bhutan och så. Men i de flesta länder så är ju faktiskt majoriteten kolkraft. Om vi tittar globalt, det har säkert Thomas full koll på, så ligger vi någonstans på 650 gram koldioxid per kilowattimme. Och då är inte lösningen 2,3 tons klumpar. Och det här är ändå så kallade supermiljöbilar som får 40 000 i statligt bidrag. Ska jag dra på lite grann här. Det här är istället en liten elmoped. Ni har sett den utanför. Den förbrukar 40 wattimmar per kilometer, vilket betyder att man tar sig från Lerum in till Svenska Mässan, vilket jag gjorde i morse, på 1 krona, 96 öre om man ska vara petig. Och det är helt enkelt, vi för att beskriva den enkelt, så applicerar vi all den teknikutveckling som har skett de senaste 70 åren på den berömda autorickshan, där ingenting har skett de senaste åren. Och bara en illustration på, det går åt en del batterier i en Tesla. Och det är inte 4 Cbis. Utan man får faktiskt, på ett Tesla-batteri så skulle vi kunna ha 42 Cbis. Bara för att ge lite perspektiv på resursnyttjandet. Och som sagt, i en kolkraftsvärld så skulle CO2-utsläppen, det är ju nämligen så, alla pratar ju om att så fort det är el så är det inga utsläpp. Och så kan vi ju inte riktigt räkna.
En Sibi belastar med 36 gram per kilometer då, men vår kompis från Kalifornien är då uppe i 214 gram. Energieffektivitet är det som gör att vi kan reducera koldioxidutsläppen. Och det, i det sammanhanget så finns det ju en XC60 till exempel. Även om de inte räknar med alla sina utsläpp så är det ju fortfarande bra. Nu får jag inte prata så mycket längre. Jag ska bara säga... jag tar den här bilden. Det är ju så att även det publika transportsystemet förbrukar ganska mycket energi. Och en kilowattimme energi på spårvagnsnätet i Göteborg kommer man bara 6,25 kilometer per passagerare på. Men om man kommer till en nivå där vi med modern teknik kan åka 25 kilometer på en kilowattimme energi, då öppnar sig nya möjligheter framöver. Och det är, om 5 år så hoppas jag kunna ta den här schackrutiga färgen som Erik pratade om innan. Stoppa det på en ultramodern solcell på taket, öka verkningsgraden ytterligare där. Och då kommer jag faktiskt att kunna ha ungefär 5 mils räckvidd bara från taket per dag. Och då kopplar vi upp fordonet och så kommer vi kunna ha, då kan vi hoppa över laddinfrastruktursteget. Då tar man sin smartphone, letar upp närmsta Sibi, kör dit man ska och parkerar den. Behöver inte plugga in den. Det ser jag framför mig. Tack! Tack Göran! Ja, spännande. Vi har dratt över lite så att du får också bara en fråga egentligen. Ja. Vad vill du skicka med? Jag vill givetvis skicka med, tänk energieffektivitet när det gäller fordonstransporter. Men jag vill också skicka med, har ni inte provat att ett elfordon så gå och gör det. Oavsett om det är en elbil, en Sibi eller en elcykel eller elmoped. Det är kanongrejer att köra. Kan man få komma ut i Lerum och provköra? Man kan komma ut i Lerum och provköra. Man kan provköra i Trollhättan, i Hammarby Sjöstad och andra... ett antal andra ställen. Det är bara att söka upp oss på hemsidan. Kanon. Tack. Tack. Glöm nu inte att titta på de här företagen. Sibin kan ju provsitta och klämma och känna. Jag tror inte att de kan provköra den idag här inne, va? Det gillar inte mest personalen. Men... ja, nej, men det här var vad vi hade erbjuda från Energimyndigheten idag. Gå gärna in på vår hemsida. Där ser ni alla företag i hela portföljen. Det kanske finns saker som ni känner att ni vill köpa eller saker som ni vill rekommendera till någon annan eller någonting annat. Så att www.energimyndigheten.se och så hoppas jag att vi får en bra eftermiddag. Tack!